Naturreservatet Kråkebo vid västra stranden av Åsunden omfattar 46 hektar och här finns många arter av lövträd och buskar som bok, alm, ask, lindek ek och hassel. Här inom reservatet finns också många näringskrävande växter som blåsippa, lungört, tandrot, gulsippa och vårärt. Reservatet omfattar flera lövskogsområden vid berget Kråkeboberg och Åsakullen. Här finns höga naturvärden knutna till lövskogarna och inom området finns rikligt med äldre träd och död ved. Miljöer av denna typ är ovanliga, inte bara i länet utan också i resten av landet. Området används av både lokalbefolkningen och sommarboende i omgivningarna för vandringar och naturstudier. Här passerar vandringsleden Åsundenleden och cykelleden Åsunden runt. Östra sluttningen av Åsakullen utnyttjades förresten förr som slalombacke och vid foten av backen ligger den så kallade Åsastugan. Strax bakom stugan med utsikt över sjön Åsunden finns en grillplats med bord och bänkar. Naturreservatet ingår i EUs ekologiska nätverk av skyddade områden, Natura 2000 och förvaltas av Västkuststiftelsen.